Den här workshopen handlar om Audacity, ett ljudredigeringsprogram för Windows eller Mac. Och du hämtar programmet och installerar det på din dator ifrån den här adressen. Och här står det instruktioner på hur man gör installationen. Så att jag går över nu till själva programmet. När vi har startat Audacity så får man upp en ett tomt fönster. Så det finns ingenting egentligen som är färdigt på något sätt här, utan allting måste laddas upp i programmet. Du kan alltså spela in ljud rakt in i programmet. Och du kan välja vilken typ av ljudingång du vill använda dig av. Och klicka på Record. Och nu ska min röst spelas in. Och ni ser att det kommer ljudvågor här. När jag trycker på stopp och backar. Och nu ska min röst spelas in. Och ni ser att det kommer ljudvågor här. När jag trycker. Alltså så har jag en inspelningsfunktion på den röda knappen. Play, uppspelning på den gröna. Stopp här och framspolning tillbaka och framåt. Och en pausknapp. För varje gång jag trycker på den röda knappen så kommer det ett nytt spår. Nu börjar min spelas in. Och då hör jag även att det gamla spår. Ljudvågor här. Så nu blir det dubbla spår. När jag trycker så att jag kan lyssna på båda samtidigt. Kommer det ett och nu ska spår min röst spelas in. Och ni ser att det kommer. Och då hör jag även här. Mitt gamla spår. Så när jag trycker. Om jag vill ta bort ett spår så markerar jag det så att det blir mörkt och går upp till spår och går till radera spår. Så nu har jag bara ett spår kvar fortfarande. Igen. Kommer det ett nytt spår. Så det här är en funktion som i programmet som är alltså väldigt användbar om man vill spela in någonting med en mikrofon kopplad till datorn. Man kan även ladda in ljudfiler via importera ljud. Ska vi se på skrivbordet här, tror jag att jag har någonting som vi kan använda oss av. Och ljudfilen läggs som ett stereospår. Alltså det är vänster och höger högtalare som man ser här. Jag ska nu visa några av de verktyg som finns i Audacity. Verktygslådan finns här uppe till höger om kontrollpanelen. Det verktyg som är förvalt är markeringsverktyget. Och det gör man markeringar med förstås. Om man gör en markering på ett ljudklipp på det här sättet så kan man manipulera det på olika sätt. Man kan till exempel klippa ut det. Och då har ljudklippet förkortats. Man kan även göra en markering på ljudfilen och lägga på effekter. Det finns under effekter finns en massa olika typer av effekter som man kan använda sig av. Jag tänker inte gå igenom dem nu, men det kan ni experimentera med själva. Förutsättningen är att man har markerat först en del av ljudklippet innan effekten kan framträda. Vi ska titta på ett annat verktyg som ligger bredvid markeringsverktyget och det kallas för envelope-verktyget. Det går till så att man, när man markerar det verktyget så blir ljudfilen inramad av blå linjer. De blå linjerna kan man ta tag i och dra ner hela ljudfilen. Och det man gör är att man manipulerar volymen på ljudfilen. Så nu gör vi en stegrande volym från början av
ljudfilen till partiet vid ungefär 40 sekunder här. Man kan ändra de här punkterna genom att ta tag i dem igen och justera dem. De är töjbara för att göra en snabbare upptoning kan man göra så här. Så det är envelope-verktyget. Ett annat verktyg som är användbart är zoom-verktyget, där man då kan zooma in på en liten detalj i inspelningen och redigera den. Om man kan zooma in eller om man håller in i kontroll så kommer man tillbaka till att zooma ut igen. Så att antingen zooma in eller med kontroll nedtryckt zoomar tillbaka. Zooma ut. Jag har bredvid zoom-verktyget har jag ett verktyg som heter Time Shift-verktyg. Det är en dålig översättning. Man kan alltså flytta inspelning i tid. Man kan byta tid på den. Så om man vill ha en inspelning som kommer lite senare, startar lite senare, så flyttar man den bara helt enkelt. Om man då har flera inspelningar på varandra. Om man exempelvis har ett ljud till. Så, nu har jag en ljudfil till här och då kan jag flytta den här ljudfilen i förhållande till den. Det är timeshift-verktyget. Så att de här tre, fyra verktygen som jag använt med, eller visat er just nu, är de som är de mest användbara inledningsvis för att använda programmet. När man har klippt färdigt sitt arbete så vill man gärna spara det projektet som någonting. Och när man sparar projektet så sparar man det som en Audacity-projektfil för att man ska kunna få upp exakt samma vy som ni har, som man har nu i programmet. Så att jag kan trycka på OK. Och så sparar jag det som ett testfil. Den ljudfil som skapas nu är inte uppspelningsbar i något annat program än Audacity. Så att om man vill göra en ljudfil som går att lyssna på i något annat program, Windows Media Player eller QuickTime eller iTunes eller på ens mobil eller MP3-spelare, så får man använda sig av möjligheten att exportera istället. Jag trycker på exportera och då kan jag välja om jag exempelvis vill ha en MP3-fil av ljudfilen istället. Jag trycker på spara. Och här blir filen sparad till en MP3-fil. Det här var en kort genomgång av Audacity. Det finns väldigt mycket mer att utforska, men det får ni försöka göra själva. Lycka till!